Och med det, Steven, stanna kvar, så är det dags att bjuda upp resten av panelen när jag säger välkommen fram till Malin Domeij på Inera, Roger Fagerud på DIGG och Staffan Hagnell på Internetstiftelsen. En stor applåd även till dem. Vilken drömpanel, va? Jag tänker vi börjar med, vi får lite eka där, nu får du vila en sekund då, Steven, med den där frågan, det här med rimligheten i säkerhetskrav. Vad tänker ni om spontana reaktionerna på de här ändå höjda säkerhetskraven? Tycker vi att de är rimliga att ställa? Någon av er tre som känner sig vanad att börja? Ska jag börja? Staffan? Jo, jag kom ju utifrån 2011 och började med Sambo. Jag hade väl förväntat mig att det skulle gå lite snabbare än vad jag gjort kanske, men jag har lärt mig den här sektorn allt eftersom. Kommer man utifrån så klart att man har höga förväntningar på säkerhetsarbetet inom den sektorn. Vi vet ju att teknikutvecklingen går entydigt mot att vi blir mer och mer beroende av digitalisering. Vi vet att hotbilden utvecklas också. Vi har statliga aktörer, vi har kriminella organisationer, vi har extremist, det är inte bara den här gulliga tonårshacken längre, utan sett i det perspektivet så känns det helt självklart att varför ökar man inte kraven snabbare? Sen så har man som sagt lärt sig den här sektorn så pass allt eftersom och ser, okej, men vad är möjligt, vad är görligt, vad är rimligt egentligen? Och det är ju som så att det finns massor med krav. Och efterlevs de kraven som finns redan? Nej, skulle jag säga. Det gör de ju inte som kommande utifrån. Vi har LIS-arbetet. Och det har ju funnits som krav för myndigheter under många år. Ofta misstolkar man. Det verkar som att man ska beställa en konsultrapport. Det är det som är LIS-arbetet. Inte att man verkligen implementerar det i organisationen. Att det flödar ut och alla börjar jobba efter det. Så att jag tror att det finns många andra saker som också behöver jobbas med snarare än att skruva upp kraven. Verkligen se till att de befintliga kraven efterlevs. Det tror jag är en bra start. Tänker du, spinner vidare bara på er roll då som operatör. Tror du att ni kommer behöva förändra ert arbetssätt då för just för den här granskningen? Att ni säkerställer den? Vi håller just nu på att titta på de kraven som E-hälsomyndigheten har. Och min första spontana intryck är att de stämmer väldigt mycket med de gamla kraven som Sambi hade. Men vi måste titta på detaljerna i det här och se. Det kan vara skillnader och då behöver vi fundera på hur ska de hanteras. Mm. Är skillnaderna bara lite mer formuleringar och sådant så är väl en sak. Och då är det väl viktigt att vi kanske anpassar oss till E-hälsomyndighetens formuleringar. Är det som så att det är skillnad i faktiska krav så får vi fundera lite på hur de ska hanteras då. Mm. Tack för det. Malin, hur ställer du dig först till? Ja, jag kommer ju från Inera och jobbar med någonting som heter Säker digital kommunikation. Det är ett projekt som Per Mutzell, om ni var här på förmiddagen också, pratade om lite grann. Och det handlar ju egentligen om säkert meddelandeutbyte. Och då pratar vi om utbyte mellan organisationer. Så vi är mycket ute efter att skapa tillit på organisationsnivå. Men icke desto mindre så är vi väldigt beroende av också att de sen inom en organisation som har åtkomst till ett meddelande som innehåller känslig information ska vara behöriga användare av det. Och då hamnar vi att vi har ett tillitsramverk där vi pekar ut att behörig användare, med det menar vi att man måste uppfylla de krav bland annat som säker åtkomst enligt den definition eller den beskrivning som EOHM nu har tagit fram stödjer. Vi är i dagsläget Inera agerar som en interimistisk federationsoperatör, vilket innebär att vi har inte liksom löst den här. Vi är fortfarande ett projekt och nästa år kommer vi gå in mer närmare en förvaltningsfas för att 2021 ha någonting att börja erbjuda. Så vi är ju på väg rakt in i de här frågorna. Och jag tror att erfarenheten som man har från EHM och ni pratar om 2011, SDK-projektet har ju funnits sedan 2017 ungefär. Men problemet med att bli av med att kunna skrota faxen, det har vi haft länge. Så att det är ju dags liksom med den delen också. Så jag tror ju att säkerhet, vi kommer ju få dra lärdom av, tror jag, vad menar vi med tillräckligt säker. Och också ta rygg på det som görs. För finns det redan till exempel 15 000 aktörer som då kommer uppfylla kraven så småningom, då kommer vi kunna peka på att när det gäller identitet och åtkomst av användare så är ni redan godkända där. Då är inte det problemet för oss utifrån ett SDK-perspektiv. Utan vi jobbar mycket, mycket mer sedan med att organisationerna ska vara säkert identifierade. Mm.
Som jag tolkade rätt så i och med själva säker digital kommunikationprojektet så det här arbetet hade man ändå behövt ungefär gjort på samma sätt oavsett om de här kraven hade förtydligats eller inte. Absolut, och det är ju i grunden så är det ju lagkrav vi pratar om. Sen hur man tydliggör dem och hur man efterlever dem, det är det vi pratar om egentligen här också. Och det måste ju vara tillräckligt säkert. Mm. Tack så mycket för det. Roger, hur tänker du? Jag vill inte ge mig in i diskussionen om just de här kraven från e-hälsomyndigheten är rätt ställda eller inte. Men generellt sett tror jag vi måste bli mycket bättre på att analysera vilka krav vi har. Och det kan vara både högre än LOA 3 och lägre. Beroende på vilken verksamhet man bedriver. Vi tar lite för slentrianmässigt och säger att vårt behov är LOA 3. Men det känns ju ändå så här, ni är väldigt samstämmiga måste jag ändå säga. Hur kommer det sig ändå då att det här inte har, varför LIS inte har implementerats av alla och varför då, det då inte efterlevts av så pass många så att det ändå så att säga, blir ett lyft, att nu måste man ändå lyfta det här. Om det nu har varit ett lagkrav under så lång tid, kan vi utveckla det lite? Ni nickar väldigt mycket på Staffan. Får jag igen? Jo, jag kan förstå att folk får något konstigt i blicken. Man säger LIS ISO 27001 om de inte är insatta i vad det är för någonting. Mm. Vi har jobbat med det här i Sambe som ett krav. Det är vårt beryktade krav A3. Och det är det kravet som de flesta studsar lite över. Och tacka för det att man får den här standarden i knän ISO 27001 och så börjar man bläddra från sidan 1. Så inser man att jag ska begripa vad det här är. Kommer det ta veckor att sätta mig in i det hela. Så det behöver på något sätt paketeras, göra enkelt, göras begripligt. MSB har gjort ett jobb, men det är fortfarande i MSBs tappning ganska svårtillgängligt material skulle jag säga. Så att utmaningen för oss har varit att egentligen göra det här så konkret som möjligt. Och då har vi tryckt på 4 saker som vi säger att det här måste finnas. Och det är just då i det strukturerade säkerhetsarbetet en riskanalys. Utgående från riskanalysen så ska det finnas en åtgärdslista på de brister man prioriterar. Säkerhetsarbete sammanställer man då i ledningssystemet och sen så ska man ha en uppföljning av det hela. Det vi upptäckt nu det är väl att ja, men det är fortfarande lite för komplicerat för många att säga att de här 4 sakerna vill vi se på plats utan det behöver paketeras ännu bättre. Vi har tittat på speciella paketeringar för Inera kunder som vi sa då att de som nu har SITS har gjort en viss granskning med SITS. De som har HSA genera CDP, vad återstår egentligen i LIS-arbetet och ta fram ett så minimalt LIS-arbete som möjligt. Det är ju, kanske någon annan vill komma in, eller annars skulle jag säga så här att det är också det här med LIS att vad är det för något som ska omfattas och normalt sett så är det ju hela organisationen på något sätt, man ska börja uppifrån och då har vi försökt att säga att ja, men nu tittar vi bara på EM-delen. Och så försöker vi lyfta fram vad är viktigt att få fram just för den. Men då börjar man hamna lite i det här att de organisationer som inte vågar ta initiativ själv utan vänta på att det ska ske uppifrån. Det är förstås en stor, lite obehagligt att då säga att nu börjar vi ett LIS-arbete kring IOM enbart. Steven? Ja. Alltså det är många som har LIS och det är många som har haft LIS väldigt länge men Det är ganska tröstlöst och det beror för länge sedan så innan MSB fanns så fanns det krisberedskapsmyndigheten. De hade ett år där de åkte runt i Sverige, träffade alla kommuner och alla landsting i hela Sverige och så i princip så gav de här aktörerna färdiga mallar och bytte ut loggan och skrev under så har ni ett LIS. Och lite förenklat så var det så det gick till och nästan alla gjorde ju det. Sen publicerar de en informationssäkerhetspolicy på webben i bästa fall. Men det var ju väldigt få som följde alltså de instruktionerna som stod i det här ledningssystemet. Så att, och det är ju det vi får lida för lite grann. Ja, men det finns säkert då liksom sådär, men ni måste liksom bevisa att det här verkligen görs på riktigt. Sen det här som du var inne på där, att man generaliserar lite och säger om det ska vara LOA 3. Nej, men det är förstås det är inte riktigt så det funkar. Utan du var inne på riskanalyser. Vi klassar ju allt som vi har utifrån vår klassningsmodell som bygger på MSB. Och de här informationsmängderna som vi pratar om nu då, som ska vara tillgängliga från de här aktörerna. De ligger på en sån nivå att de landar på LOA 3. Men har man lägre klassade informationsmängder så ska man naturligtvis ha en
en enklare åtkomst förstås. Jag tänker Malin. Ja, jag tänker apropå att när det gäller säker digital kommunikation, då har vi också konstaterat att vi pratar om känsliga personuppgifter eller sådana uppgifter som kan komma att omfattas av sekretess. Och då landar man in på att det måste vara motsvarande LOA 3. Så att det är också liksom den nivå, den, vad ska vi kalla den högsta nivån som SDK kommer att stödja. Vill man sedan använda infrastrukturen det man gör för att kunna överföra information även av lägre känslighetsgrad, så är det möjligt. Så det är inte det, utan det handlar om den högsta nivån och inte rikets säkerhet till exempel. Så jag lägger det på tillräcklig nivå då i det man gör, i kraven. Och den andra tanken är att när det gäller att införa någonting så kanske man får tänka stegvis. Ni pratar ju om sektorn här, då pratar vi egentligen hälso- och sjukvårdssektorn. Men pratar vi behovet av säker digital kommunikation till exempel, då sträcker ju det sig utöver hälso- och sjukvårdssektorn även till andra delar av det offentliga uppdraget, och framförallt kanske sektorns behov av att kommunicera med andra, om vi pratar kommunerna till exempel, som har behov också av hälso- och sjukvårdsdata fast utifrån socialtjänstlagstiftning till exempel. Just det. Och där så tänker det är ju viktigt också, och då har ju vi börjat med att försöka tänka kring berörd verksamhet. Mm. Så inte hela organisationen, inte hela kommunen, utan de delar som det berörs till att börja med. Mm. Som kanske ett möjligt, jag vet inte vad ni tänker kring det, som ett möjligt sätt att se på det. Ungefär som här pratar vi om vissa specifika tjänster och kraven kring det. Mm. Ja. Mm. Kan man ju tycka spontant låter klokt. Jag tänker många av de här rösterna man hör just som inte implementerat LIS är oroliga. Det är ju era ägare, regioner och kommuner i stor del. Staffan berättade om det här sättet att kunna ta fram och coacha, i princip hjälpa till om man ska kunna införa det så enkelt som nu går att göra. Tänker ni på era på samma sätt? Ja, vi har ju i år så kör ju vi egentligen pilotverksamhet, och då har fokus varit väldigt mycket på att tekniskt bevisa att det går att anpassa någonting som heter e-delivery, som är ett EU-ramverk, för de ändamål vi är ute efter när det gäller känsliga uppgifter. Mm. Och nästa år, och de input vi får från piloter och generellt, att ni måste tänka på oss kommuner som har färre än 10 000 invånare. Mm. Det måste vara enkelt, vi måste förstå vad vi ska göra, vi måste kunna ta hjälp för att få det gjort. Och det tror jag kommer gälla även när det gäller informationssäkerhetsaspekterna och uppfylla kraven på enligt tillitsramverk. Så att paketering och att jobba mer målgruppsanpassat, det är absolut det tror jag. Mm. Och jag tror att vi har mycket att lära av de parter som har jobbat med det här längre också. Nu har ju inte riktigt ens bläcket på er skilsmässoansökan eller bodelningsavtal eller vad det är torkat. Men det låter som att den här delen av coaching och hjälpa till och nå den här klokaste lägsta nivån, det kanske är en roll för det här samverkansforumet till viss del, och att ni ändå kommer fortsätta att jobba tillsammans ganska konkret med det där. Kanske till och med DIGGs hjälp i olika delar. Hur tänker ni där, tror du? Ja, men det tror jag absolut. Nu när vi har kommit så här långt och tagit det här steget med påbörjat tillitsgranskningen, och när vi väl har de här tre operatörerna på plats, det här samverkansrådet, det är ju vi tillsammans som måste liksom jobba och lösa de här utmaningarna tillsammans. Och då behöver vi ju diskutera till exempel rimlighetsnivån i säkerhetskraven, eller har vi missuppfattat säkerhetskraven och sådär. Så det är ju självklart och absolut att DIGG har en viktig roll här. För det handlar ju egentligen inte bara om våran sektor, utan det handlar ju liksom om sektorsövergripande lösningar. Det tror jag definitivt var. Sen det här som vi snuddade lite grann på, det här med att ge stöd eller coachning och sådär. Alltså, det är ju oerhört tufft för verksamheten att förstå vad de ska göra om du inte bygger upp en säkerhets... vad heter det? Ja, en säkerhetsorganisation, en säkerhetskultur, det var det ordet jag sökte, i organisationen. Och då tänker jag så här, att för varje informationssäkerhetsspecialist ni investerar i, så får ni ut den tredubbla effekten, lätt, som stöd till verksamheten. Gott tips. Staffan? Får jag försöka se det här positivt då? Så är faktiskt meningen med LIS och informationssäkerhetsarbetet, det är faktiskt att höja effektivitet, att jobba på ett strukturerat sätt. Istället för att jobba lite fnatt hit och dit, så har man en struktur att jobba efter. Mm. Och får man väl ut den i organisationen, så är det ju inte en ökad kostnad, utan det är de saker man brukar göra med på ett strukturerat sätt egentligen. Mm. Ser du också målen att den här coachingdelen kan vara i er framtida samverkansorganisation? Där? Ja, när det gäller Inera som operatör,
i det här sammanhanget så kan jag kanske inte svara för hela Inera i det, utan jag svarar mera för de behoven som vi kan se utifrån projektet Säker digital kommunikation. Men absolut, det kommer ju behövas så att fler operatörer kan samverka, att man någorlunda försöker ensa sig i de delarna. Då kommer det underlätta för alla att ansluta sig, alla då användarorganisationer eller aktörer som det som EHM beskriver det som. Det tror jag på. Jag tänkte rikta frågan till dig också, Roger, nu. DIGG har ju identitetsfederationsuppdrag idag, men inte det här med behörigheter. Vi har pratat om det här. Det har kommit många röster också som vill gärna se att man skulle börja jobba alltså generellt och inte så i sektorer helt enkelt. Och hitta det här generella arbetet. Hur ser du på att DIGG får ett sådant uppdrag och börjar jobba med det? Ja, som sagt, vi har ju ett uppdrag när det gäller identitetsfederationerna där, och det finns ju diskussioner om vi borde få ett för behörighetsfederationer också. Sen ska vi nog komma ihåg att det är betydligt svårare. Att samordna det är mycket svårare än att samordna identitetsfederationerna. Och vi har faktiskt inte lyckats med identitetsfederationerna heller. Mm. Och det är en förändringsresa som vi är på väg i, och den går ganska trögt. Och vi måste tvingas lägga ner massor av tid på saker där egentligen alla vet vad de borde göra, men de gör det inte ändå. Och vi har inte föreskriftsrätt så vi kan tvinga någon. Så att lite grann när man frågar efter mer styrning, så borde man också säga att vill jag bli styrd? För det är det handlar om, att vi alla måste gå hem och förändra oss. Det kommer inte gå samordna så att bara de andra ändrar sig, utan då måste man jämka lite grann för att få ihop det. Mm. Men om det är så fortfarande att till och med att de flesta vet till och med vad man borde göra och ändå inte gör det, hur långt ska man vänta på det innan man faktiskt då ger statliga myndigheter en föreskriftsrätt eller rätt att ha och ställa olika typer av krav som leder till att man måste göra det här? Ja, vi vet ju att regeringskansliet håller på att förbereda en ny lagstiftning som kommer att innehålla betydligt mera styrande moment än idag. Åtminstone inom identitetsområdet så kommer nog DIGG att få föreskriftsrätt. Men hur långtgående den är, det vet vi ju inte än. Nej. Det kan mycket väl bli så att den bara stannar vid det internationella. För det finns ett del i det här också som handlar om att vi måste anpassa oss för någonting gränslöst. Och då, det vi inte har talat så mycket om här, det är ju anpassningen till att vi kan inte förlita oss på personnummer hela tiden. Vi måste bygga om våra system för andra identitetsbegrepp. Inte minst inom sjukvården som har så stor del nordisk personal från andra länder som i personalen. Hur känner ni övriga? Skulle vi behöva mer föreskriftsrätt eller krav på andra områden? Malin? Ja. Jag tänker ju, som har jobbat kanske numera på de senaste åren mera med offentlig sektor, lite bredare perspektiv och mycket med kommuner också, genom att tidigare ha jobbat mera med regioner och hälso- och sjukvården, att någonstans så önskar man sig, åtminstone jag som står här och kanske flera av oss här i rummet också, att det vore ju bra om någon kunde bestämma så att man fick något gjort. Det, om man får liksom uttrycka det så. Samtidigt så har jag full respekt för att det inte är så himla lätt att för någon att bestämma så att alla kan få det gjort heller. För det finns strukturer för hur vi styr, och det finns sätt att finansiera. Det finns samverkan mellan det privata och offentliga. Det finns många aspekter på det där, så det är inte så lätt heller. Men någon slags önskan om att man kunde gå i samma takt, att vi kunde se liksom samma mål framför oss och komma vidare. Ja, sen om det betyder att... Jag tror att det behövs ett inslag av mera styrning också. Kanske lagstiftning om det vi behöver. Det kan jag inte uttala mig. Liksom. Ja, det är väl en reflektion. Steven? Ja, min reflektion är att det är klart förstås. Det vore väl kanske bra. Det blir i alla fall ett verktyg så att det blir liksom tydligare. Till exempel myndighetens mandat att ställa säkerhetskrav blir starkare om vi har någon typ av föreskriftsrätt då, eller om vi kan använda DIGGs
eventuella föreskriftsrätt. Då. Nu pratar vi om legala krav som grund. Då. Informationssäkerhetskraven är ju inte godtyckliga, utan de baserar sig på någon lag i grunden. Och vi är ju personuppgiftsansvariga för våra register, och det är utifrån den lagstiftningen, då, dataskyddsförordningen till exempel, då, som gör att vi tvingas ställa de här kraven hela vägen ut. Men det är inte lika starkt som att vi får en föreskriftsrätt, så att säga. Staffan? Ja, efter att ha jobbat med Sambi sedan 2011 så är svaret på den där enkel ja. Okej, kort och gott och tydligt. Ja, tack så mycket för det. Vi ska släppa in också om det finns publikfrågor. Då är det bara att hojta till, så kommer det komma en mikrofon farande. Ni kan suga på den karamellen lite om ni vill. Vi hörde också Kristina berättade ju förut om det här med regeringsuppdraget, som även om jag uppfattar rätt innefattade och ser just saker och ting i ett bredare perspektiv nu när man tar och ställer de här starkare kraven. Hur ser ni på frågan om det kan vara så att ni, när ni går före och ställer de här kraven nu, att det kan smitta av sig på andra sektorer så det blir snarare samordningseffekter som är positiva, eller kan det bli så att det kommer andra krav, att de här ställs mot varandra och att det blir så att säga korsdrivande, eller att det... Ja, var det en fråga till mig? Alltså jag har svårt att se att det skulle kunna bli så, alltså att det i en annan sektor ställs krav som gör att våra krav blir motsägelsefulla. Den kopplingen ser jag inte riktigt faktiskt. Så, nej. Staffan, eller? Som jag sa, lite tydlighet tror jag inte ska den här sektorn, och har nu E-hälsomyndigheten spelat ut det här och sagt att det här är våra krav, så hoppas jag verkligen att andra myndigheter och organisationer tar dem till sig istället för att uppfinna egna motsvarande nästan likadana krav. Så att jag hoppas verkligen att de kan ligga till grund för något arbete. Sen tror jag, precis som sa Kristina här, att saker och ting kommer behöva utvecklas. Visst är det så? Funderar man mest på skolsidan, eller ni har ju skolfederation bland annat, eller vilka sektorer tänker du skulle kunna vara aktuella? Ja, det är en bra fråga. Skolan är ju... De är inte helt lika, de här sektorerna. Alltså ytterst är det lagar som styr olika sektorer. Och pratar man vård och omsorg så är det en hel knippe med lagar som styr om vård och omsorg. Skolan har väl inte fullt lika många lagar. Vi har GDPR och andra lagar som börjar bli generella, som nog kan ligga som en bra kravställare gentemot säkerhetskraven på något sätt. Underlätta. Egentligen är det som så att alla dessa krav, varför har vi dem? Vad är meningen med kraven? Ja, men meningen är att vi ska uppnå någonting, och tittar man då på sektorer som är lagstyrda så är det faktiskt att vi ska leva upp till lagarna. Så att egentligen så ska kraven underlätta, göra det tydligare att vi lever upp till lagarna. Följer vi de här kraven så är vi ganska hemma på GDPR. Det vore ju skönt att kunna säga, så att säga. Så att, ja, jag hoppas verkligen att de här kraven som har kommit nu, att de kan ligga till grund, och ja, jag tror säkert att de kommer behöva putsas på hit och dit, men att man inte behöver uppfinna nya för samma sak. Det är väl min förhoppning. Jag tänker gärna, Mån, du kanske också kan utveckla det. Ni har ju just, sitter ju där på Inera med flera sektorer definitionsmässigt, och du berättade också där om SDK ju, som man tänker den här nivån på någon form av abstraktionsnivå skulle man kunna ta ett tag om hela offentlig sektor egentligen. Precis. Jag tänker att i det här rummet så pratar man om mycket, eller tänker mycket på patientdatalagen. Men det finns även en utlänningsdatalag. Och vi har väl tankegångar även kring när det gäller en socialtjänstdatalag. Det fanns ett förslag i alla fall en gång i tiden kring det. Apropå det här, att kunna försöka titta på regelverket och ta fram då förutsättningar för informationsutbyte även mellan sektorer och aktörer. Så det är ju viktigt. Och sen om det blir någon som kan kanske då gå lite före, ställa lite tuffare krav, eller vad vi nu pratar om här egentligen i det här sammanhanget, så att andra kan försöka linjera med det. Och om det är i sin tur, jag tänker på om det, så att jag tror att, men i grunden så handlar mycket om de här gemensamma grundläggande lagstiftningarna som alla måste förhålla sig till som utförare av någon skattefinansierad verksamhet. Och då pratar vi offentlighets- och sekretesslagen, vi pratar dataskyddsförordningen, vi kommer att prata om säkerhetslagstiftningen som kommer också. Vi pratar om arkivlagen, OSL till exempel, och ja. Den typen av lagstiftning, den är ju gemensam för alla som en grundplatta. Och sen finns det ju, kan det finnas mer sektorsspecifik lagstiftning, om du pratar om patientdatalag eller utlänningsdatalag, som alla måste uppfylla. Och där skulle man önska att det gick att harmonisera även där faktiskt. Tack för det. Faktiskt. Steven? Ja, jag tänker på det. Nu ska vi se här.
Ja, alltså, alla dessa lagar, de finns ju till av någon anledning, och det är egentligen att skydda alla som sitter i det här rummet och alla medborgare och även alltså, världens befolkning på något vis och sådär. Vi har ju det här, du var inne på det här med vår omvärld och så vidare. Vi håller ju på att införa någonting som vi kallar för e-recept över landsgränser. Där när vi är turister utomlands så ska ju vi kunna hämta ut våra recept när vi är i Spanien eller Portugal och så vidare och vice versa. Jag menar, det här kräver ju ganska mycket säkerhetsarbete och också ett harmoniserat säkerhetssyn inom EU. Så att det är liksom inte bara vi här, utan det är liksom ett större perspektiv helt enkelt. Mm. Tack för det. Då tänkte jag så här, har vi någon publikfråga? Annars ska ni faktiskt få, vi har bara ett par minuter kvar. Kort tips, max 30 sekunder då. Här har vi människor som har det här nu framför sig, och för många av dem innebär det just ett på något sätt tag kring informationssäkerhetsarbetet på hemmaplan. Vad är det liksom kortaste, viktigaste råd ni kan ta och skicka med till dem som undrar om de ska ta sig an detta? Vem känner sig manad att svara den först? Ska jag börja? Jag tror jag sa det förut. Se möjligheterna med ett strukturerat säkerhetsarbete. Faktiskt. Och krångla inte till det. Utan det är faktiskt väldigt naturliga saker som man ska göra i det. Det betalar sig 3 gånger om vad vi får reda på. Så det, ja. Och då tror jag att jag hakar på. Alltså gör det ni behöver göra när det gäller identitet och åtkomst och säker åtkomst. Om vi pratar då sektorn hälso- och sjukvård. För det kommer att göra att ni också har möjligheter att haka på när det gäller säker digital kommunikation och kommunikationer med andra sektorer. Tack för det. Och jag säger så här, vänta inte, börja nu. Kontakta någon av de här 3 operatörerna och fråga vad de kan göra för dem. Kolla på vår hemsida ehälsomyndigheten.se/åtkomst. Där finns det ganska mycket tips om vad som behöver göras. Och det finns faktiskt en bortre gräns för de som ska accessa läkemedelslistan. Börja nu. Tack för det, Roger. Ja, nu snodde du mitt råd, men alltså, det är ju det här att starta förändringen. Var inte så rädd för att ändra det som man sitter i. För vi måste förr eller senare göra det. Och det, vissa delar är det förr. Och samtidigt ta de råd som finns då. Så det finns myndigheter som kan rådgöra. DIGG, E-hälsomyndigheten, andra. Börja. Stort tack för det. Roger, Steven, Staffan, Malin. En stor applåd till er. Tack.